Hej hej och välkomna till GTA. Idag tänkte jag skulle kolla lite hemliga ställen, gömställen och annat. Det finns olika sådana här wall breach, vad de kallar det för alltingen. Jag tänkte vi skulle kolla några av dem om de funkar på Xbox One. Jag har hittat dem på YouTube. Så jag tänkte jag skulle ta och åka till första stället och se om det funkar där. Vi får se, det ska finnas på kartan, ska vi se. Vart det var någonstans, vi ska se här. Man kan få upp det på kartan. Det ska vara här nere. Ska vi se, där tror jag det var. Vi ska se om det funkar där. Vi åker dit får vi se. Om vi hittar dit. Det ska vi väl göra tror jag. Jag har satt ut en waypoint på GPSen. Oj, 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 vad slirigt det var när det regnar. Men det funkar nog ändå tror jag. Vi provar får vi se. Vi provar får vi se. Och det är slirigt värre. Det ska finnas groda i halsen. Nej, det ska det inte finnas förresten, för det är inte bra. Men jag fick det. Vi ska se här, det är. Nu ska vi se om jag hittar rätt hus. Så bara dubbelkolla här innan på kartan får vi se. Vi har satt ut en waypoint där, vi är i det krysset nu. Då ska vi se, vi ska vara, det ska vara här. Rakt fram och sen ner första där ska det vara. Så vi ser om vi lyckas med det här. Det blir lite spännande, jag har själv inte testat det här, just det här var det. Nu kommer inte jag ihåg vad det här stället heter, men det får vi upp här tror jag. Om vi trycker map. Vespucci Canals heter det. Där som ni ser, där ska det vara. Så ska det vara det här huset. Där ska det vara. Det här var lite krångligt här för mig, för man skulle göra så här. Man skulle hoppa upp här. Så vi ser om vi kan gå rakt fram här. Och så hoppar vi in. Där försvann vi in. Yay! Och här inne är vi när jag springer i ett hus. Och som ni ser då så är vi inne i här nere vid Vespucci Canals, Vespucci Boulevard. Det är alltså de här kanalerna som går här. Och då är vi det stora fyrkantiga huset där är vi. Där inne är vi. Och som ni ser min markering nu, har man en bounty på sig till exempel, är det perfekt att gömma sig här. Folk kommer att tro att man är uppe på taket, vilket vi inte är, vi är inne i huset. Lite coolt faktiskt. Vi ser om vi kommer ut härifrån med. Jag har själv inte testat de här så jag tänkte jag gör ett fräst. Oj, det var inte så svårt att komma ut där. Jag har inte tänkt på om det går att. Jag hoppar bara över det här. Man måste alltså gå den här vägen. Upp här. Och sen, okej. Okay. Det ville sig inte den här gången. Det gick ju så bra första gången. Varför går det inte bra andra gången? Vi ska se om vi kan. Kameran är ju så. Nej, ska bara hoppa åt sidan. Ja, ni såg i alla fall att jag kom in där. Vi ska göra ett försök till får vi se. Upp. Kanske bättre i first person då. Nej, då ramlar vi ner. Hur eller hur, de glasrutorna där ska man hoppa in i då. Som ni såg så gick det första gången. Varför går det inte andra gången för? Nej!
Nej, det var inte bättre i first person, det var en sak som var klar. Men det där trädet är ju vägen där. Om man gör så här då. Nu. Där. Nu så. Man får inte ha för brått in här. Sen vet inte jag, vi ska se om det går att skjuta ut igenom här. Det gör det inte. Som andra ord så går det inte att skjuta ut. Jo, däråt gick att skjuta ut. Varför gick det att skjuta just där? Man hoppas de kommer här då. Jaja, hör eller hör, där är ett då. Kom ut var inte så svårt. Så ska vi se, så skulle finnas ett till just här då. Se om vi hittar där. Vi tar upp kartan igen, får vi se. Då är vi där. Ska vi se om vi hittar det här. Vi vill bara kolla vart det var någonstans. Om jag hittar rätt. Just det, det var inte där utan nästa ställe är... Det var det huset där. Det där. Sen har vi ett hus till som ligger nere vid. Oj, jag dök upp en gang attack mitt i där. Nästa hus dyker upp nere vid den här så kallade åttan. Och då ska vi åka ner till. Nu ska vi se vart var den är. Dit ska vi åka. Dit ner ska vi åka. Nu ska vi se om vi tar oss hela vägen dit ner då. Utan att kvadda för mycket. Men det ska vi nog lyckas med. De här ställena kan ju vara lite småroliga att åka till om man just kanske har en bounty eller är jagad. Många av dem går inte att skjuta ut igenom. Men det spelar inte så där jättestor roll. Det kan vara skönt att bara kunna gömma sig. I och för sig man kan åka in och ställa sin... garderob tänkte jag säga, men ställa sig i sin lägenhet. Fast det kan vara kul att spela någon ett spratt om man spelar med några kompisar ibland. Kan man åka och gömma sig där och säga kom och hitta mig, kom och hitta mig. Och så åker de och letar och letar och letar och letar och aldrig hittar den. Det här ska funka på PS4 och jag kör på Xbox One och där funkar det. Nu ska vi se om vi hittar nästa ställe här då. Då är vi här nere vid polisstationen. Nu ska vi se om det här är rätt. Jag undrar om det här är rätt. Vi ska ta upp kartan igen och kolla. Vi ska ner lite till. Vi ska ner hit. Dit ska vi. Okej, jag har satt ut lite fel där. Men vi åker ner dit får vi se då. Då får ni akta på er för här kommer jag. Just det, här var ju det där missionet ja. Rooftop Rambles heter det va? Här för mig. Se om vi lyckas här då. Och här skulle man ju då upp. Nu ska vi se om vi lyckas med det här. Aj, ja, det där gick inte så bra. Vi ska se om vi får göra ett nytt försök. Vi går runt. Just det. Vi skulle göra så här. Jag var tvungen att kolla lite på det här klippet. Det var lite speciellt här. Vi ska se. Vi hoppar upp här. Vi hoppar upp där. Så vänder vi däråt. Och så går vi... Nej. Så ser vi se om vi kan börja om här. Det ska... Men du! Nu är hon ju för rolig. Va? Tycker ni inte det? Så säg.
nej men nu vet jag inte vad som händer. Hända ska det ske. Man ska gå lite där. Men hoppa då, kvinna. Hoppa. Varför vill hon inte hoppa för då? Där! Titta! Nu gick det. Det är lite krångligt, man får öva ett par gånger. Men där kommer vi upp i alla fall. Och här kan man ju också då springa. Och så ska vi se om vi kan skjuta härifrån då. Kan vi sikta in? Nej, det är glasväggar. Där gick att skjuta. Det går på vissa ställen alltså. Här gick alltså inte skjuta, men där gick att skjuta. Det är ju lite speciellt det också. Och sen får man klättra lite här och greja och styra. Men det gick alltså att skjuta ut på vissa ställen. Så vi ser om vi kan komma ut härifrån med bara. Som sagt, jag har inte testat det här. Vi ser om det finns någon väg ut så man inte måste döda sig själv. Vi ser ramla ner här någonstans då. Många av de här är lite småkonstiga för då kommer man ju inte ut. Utan att man måste ta livet av sig när man är inne på de här ställena då. Men vi ska se. Om man kan hitta någon väg ut vore det bra att veta det kanske. Om man försöker göra det här någon gång själv. Om ni känner för att testa. Det verkar inte finnas någon väg ut. Vi ska se. Jag kom upp här borta, va? Här kom jag upp. Där ramlar jag ner ett snäpp. Hur ska jag komma ut då? Snälla, släpp ut mig. Okej, då går det inte att komma ut så. Då får vi göra så här. Vi gör så här, så spränger vi oss. Så ska vi se om vi hamnar utanför nu då. Det kan ju bli lite spännande. Kan det bli? Jo då, vi hamnar utanför. Så, då ska vi se. Nästa ställe då. Nästa ställe är lite speciellt. Jag har ett par, tre stycken till jag skulle vilja visa. Nästa ställe. Ska vi se om vi hittar det här någonstans. Det finns några olika alltså. Vi ska se, vi kan ta det här först tror jag. Ska vi se om man väljer att få fram det här på kartan. Vi ska alltså åka hela vägen upp hit någonstans ska vi se. Det finns en... Där uppe ska vi ska ända upp hit till den här affären här uppe. Nu ska vi se. Vi ska upp dit tror jag det var. Det är till och med dit ska vi. Men för att göra det här lite snabbare då för att ta bilen så gör vi så här. Jag blir secure server, register server, yes. Och sen tar vi fram vår lilla chopper. Så kan vi flyga upp dit. Så ska vi se om det här lyckas. Det finns, i det här klippet jag har tittat på så finns det ett par stycken ställen där uppe. Som jag tänkte skulle visa som är lite häftiga. Ett utav dem är faktiskt riktigt coolt som jag inte tror att många vet om, men det är egentligen ingen wall breach som de kallar det, utan det är man går helt enkelt in i ett hus. Man använder dörren. Och anledningen till att jag tror att ingen har provat det förut, eller ja, någon har ju säkert gjort, för någon har ju visat det på YouTube, men det är att det är Los Santos Customs. Och grejen är att där kör man ju oftast bil in genom porten. Men det går alltså gå in i dörren bredvid och så kom man in i Los Santos Customs.
Det är lite småhäftigt faktiskt. Så jag tänkte jag skulle visa den också. Och sen hade jag ett ställe till. Eller ett, jag har massa ställen, men som jag tänkte jag skulle visa som var lite häftigt. De här ställena, det finns ju hur många som helst. De patchar ju många av dem när de gör uppdateringar och sådana, men just de här är lite småhäftiga. Att de är lite utspridda tycker jag. Det tycker jag är lite kul faktiskt, att man kan vara både nere i stan, man kan vara där det är mycket folk, man kan vara här uppe där det inte är någon oftast. Så det finns lite, ja, lite häftiga ställen faktiskt. Har man bounty på sig och vill överleva och kanske lura folk till att jaga en så man kan döda dem själv, så finns det många häftiga ställen. Och många som inte är wall breach överhuvudtaget, men de är jättesvårt att ta sig in i. Men som sagt, nu ska vi se, här har vi. Här nere är det. Så vi ser om vi kan landa här någonstans. Utan att dö, som man sa. Vi sätter ner henne lite lugnt och stilla här, får vi se. Det här är ju heller då ingen wall breach, men inte långt ifrån. Det man ska göra här då, här går, ser ni, man kan inte gå in här, men man kan köpa något att dricka här, kan man göra. Köpa en sprunk. Men i alla fall, det man ska göra här då, ni ser att det är gallerdörrar. Då gör man bara så här att man plockar upp en pangpangare. Skjuter sönder glaset. Och nu ser ni när det är jättestor skillnad. Det är lite renare där i och för sig. I och med att det inte är något glas. Men då kan man hoppa in. Och så sätter man sig på huk. Och så väntar man här. Och så kommer de och tittar och ser. Ah, fasen. Ser de inte där inne någonstans? Då kan man försöka gömma sig här på bästa sätt. Då, så de kommer och går runt och tror att man står runt huset. Sån där sak. Så kan man stå här inne då. Och panga. Det är lite så här småroliga ställen. Så det finns ju alltså såna här ställen då. Men sen det jag tänkte visa härnäst då. Det är ett lite häftigare ställe tycker jag personligen. Det är faktiskt Los Santos Customs. Förresten, vi kan visa ett till när vi ändå är här uppe. Som är ett litet roligt ställe man kan gömma så man har bounty på sig då och vill försöka överleva om man är jagad. Men man vill kanske döda dem istället. Som jagar en om det är jobbiga ena. Och då finns det här borta ett vagnsskjul eller ett tågskjul. Som är lite roligt. Just det, nu glömde jag visa på kartan vart vi var där. Men vi gör så här. Vi landar här så ska jag visa vart det var exakt. Var hade vi den andra här nu då? Var hade vi tågskjulet? Det ska ju vara här. Här framme var det. Vi ska se, där uppe var vi. Vid det huset, där. Vi ser den där utbyggnaden där. Och där är ju här vid den lilla flygplatsen. Så ska vi se. Nästa ställe då. Där är det här tågskjulet då. Där man kan gå in och gömma sig. Och det är då här. Det här är lite häftigt. Det här stället. Här kan man alltså försvara lite. Det är också sånt här ställe om man tar sig upp hit, har en lånebil eller egen bil. Har man egen bil så lär de förstöra den. Men när man väl kommer upp hit så kan man då gå in här. Gömma sig här inne. Så tror de att man är ovanpå så kan man slänga sticky bombs. Eller dylikt här. Så när de kommer in för att ta en så detonerar man så dör de. Sen får man kanske vara snabb ut för de lär ju komma tillbaks.
Men står man här så kan de inte döda den. De kan inte skjuta igenom glaset. Ni kan heller inte skjuta igenom. Men ni kan lägga ut sticky bombs när ni ser att de går emot. Så detonerar ni. De kan inte skjuta raketer in och döda. För det här har varit ditt mission här. Och försökte döda en. Eller headhunter tror jag då. Och det gick inte så där jättebra. Jag fick inte död på honom. Jag var tvungen att gå in och skjuta honom. Vilket betyder då att är man själv här inne så är man i stort sett oslagbar. Om de inte kommer alla i hela servern. Nästa ställe, där är nämligen en wall breach. Vi kan ta det första. Där ska man nämligen använda bil. För att ta sig till. Eller ta sig in ska jag säga. Och det är, nu ska vi se, här var den här tågstationen då. Här som ni ser, det är ju vid den lilla flygplatsen också. Där var vi förstörde rutorna. Här var tågstationen eller tåglok. Vad säger man? Lokstallarna, kan man säga så? Ja, lokstallarna. Nästa ställe då, det är här. Ska vi se om ni hann att se där den här markerade. Det är här vid de här motorvägarna här på väg ner till stan. Dit ska vi åka då. Och där behöver man då bil för att ta sig in. Det är lite speciellt för där går det skjuta ut nämligen. Gjorde han på klippet i alla fall som jag tittade på och hittade den här. Det var lite häftigt faktiskt. Man kan skjuta ut genom bron och sådana där grejer. Jag tänkte jag ska testa och se om det funkar på Xbox One. Jag är inte säkert. Jag tror han körde på PS4 när han visade. Men det är ju skitsamma. Så se om vi hittar rätt bro bara. Jag har själv inte testat alla de här. Så här första gången jag testade dem så var därför jag tänkte jag skulle göra ett klipp när jag ändå gör det. Kan vara lite spännande. Då ska vi se. Här ska det vara då. Då ska vi se om vi landar helikopeten här. Kliver vi ur och så skulle vi då ha en bil va? Så då gör vi så här, request personal vehicle. Så vi ser vart den hamnar. Han hamnar väl högst upp där förstås. Troligtvis uppe på bron. Skulle inte förvåna mig ett dugg. Nej, det gjorde han inte. Den hamnar här borta. Så bra. Här behöver man nämligen en bil för att kunna klättra upp. Så vi ska se om det här funkar. Men det ska det göra. Vi gör så här. Vi kör upp bilen här ska vi se. Kör emot den så där. Så testar vi får vi se. Kolla. Då står vi här inne. Och kan vi, nu är frågan då om vi kan skjuta ut. Oj, vad det laggar det här inne. Här kan vi inte ens skjuta. Okej. Vad trångt det var här inne. Går det komma ut härifrån då? Det är en annan femma. Det går inte skjuta här inne. Varför går det inte att skjuta här inne? Här gick att skjuta. Så kommer de här uppe kan man alltså stå och skjuta dem. Frågan är om någon ser mig här uppe på gatan. Det gör de ju uppenbarligen inte. Och där föll vi. Så vi ser vart vi hamnar nu då. Under världen. Okej, det här var lite spännande. Vi ser om vi landar någonstans. I fängelset? Allvarligt? Driver de med mig eller?
Hur ska jag komma ut här nu då? Det här var inte så lyckat. Det visar han aldrig i klippet. Ja, ja, vi tar livet av oss. Eller, ja, det lät lite konstigt, men det gjorde vi ju för att komma ut. Vi gör så här, vi åker till nästa ställe. Då vet ni det i alla fall, att man kommer in och man kan skjuta, men man får inte gå för nära kanten då, för då ramlar man ju uppenbarligen ner i ingenstans och sen landar man i fängelset. Det kan vara att jag styrde däråt i och för sig. Men ändå, det var inte så spännande att hamna där inne, om jag ska vara riktigt ärlig. Vi ska se om vi kan ta nästa Los Santos Customs med, som jag pratade om innan, som är ett av de som jag tycker är häftigast faktiskt. Det är som man blir lite sugen på att titta på olika ställen. Där ni ser min bil nu då, där var den här man gick in i bron. Jag var tvungen att ha en bil för att kunna hoppa upp, man kan inte hoppa upp från backen. Nästa då är Los Santos Customs här. Dit ska vi flyga. Inte så långt emellan dem här uppe. Men det spelar inte så stor roll. Här är också sånt här ställe som är jättesmidigt om man är jagad. Har bounty efter sig. Ska vi se om vi kan sätta ner henne lugnt och stilla här. Ska vi se om vi lyckas. Det här tyckte jag faktiskt var lite småhäftigt det här stället, för här oftast då är det inte så jättemånga som stylar sina bilar kanske. Men om de kör fram här med bilarna så öppnar sig portarna. Det vi ska göra nu, det är att gå upp för den här lilla trappan. Och så går vi bara in här. Oj, då var vi inomhus. Det var ju lite kul. Dock så kommer ju då de här portarna att åka upp om vi går och ställer oss här. Nu åker de i och för sig igen. Men här inne då kan man stå och gömma sig. Man kan gå på upptäcksfärd här inne. De kommer ju då tro att man har kört in en bil, vilket man inte har. Så de kommer säkert slänga sticky bombs eller proximity mines precis utanför och vänta på att man kommer ut. Till slut kanske de börjar köra in en bil och ställa den i dörren och hoppa ur för att komma in. Här inne då är det bara att lägga sticky bombs och grejer vid dörrarna. Så när de kommer sen så pang pang. Så här kan man gå runt och titta på... Ja. Lite coolt faktiskt. Det är en av de enda Los Santos Customs jag vet som man kan alltså gå in i utan att... Nu ska vi se om han ringer nu då. Lester, han har inte tid med. Det går alltså att gå in här utan att köra någon bil och ställa mitt för dörren och hoppa ut och greja och styra. Så det går alltså att gå in här. Lite coolt. Här inne kan man då gömma sig. Var det något mer jag skulle visa? Jag fann det var någon mer grej. Fast när klippet blev väldigt långt, se här. Men jag tror vi nöjer oss med det här för idag, så får jag visa de andra sen. Nästa klipp får vi se, för det finns fler klipp jag kan göra på det här. Det finns alltså massa olika såna här ställen. Men då har jag alltså visat Los Santos Customs här uppe, kan man gå in i den, lite coolt. Jag visade även här uppe, den här affären vi sköts under rutan, hoppar in och satt oss och väntar på att folk kommer, kan vi lägga sticky bombs utanför och allting, de tror man upp på taket, så de kommer springa runt och kika upp på taket, så kan man panga och skjuta dem. Tågstationen, eller lokstallet, här, också coolt. Kan gå in. Där jag har bilen. Nästa ställe då. När man hoppar in i bron. Vad det nu hette här nere. Var ju det stora fyrkantiga huset. Här. Där. Sen hade vi då. Ska vi se vart blir det. Det blir här. Det här parkeringshuset som är
här vid Rooftop Rambles. Gick också hoppa in i. Så jag har visat några coola ställen man kan hoppa in och gömma sig på om man är jagad och dylikt. Det finns fler ställen mitt upp i stan, men de får jag nog ta i nästa klipp tror jag. Gillar ni såna här klipp, tumma jättegärna upp. Och följer ni inte min kanal så gör det jättegärna, då skulle jag bli jätteglad. Och jag tycker om när jag får massa tummar upp och gärna kommentarer. Så hoppas jag vi ses nästa gång. Ha det bra, hejdå!